Hej, Johan Falk heter jag, mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är den tredje videon om Clausmetoden, min presentation för matematikbiennalen i Umeå i år 2014. Den här delen handlar om Clausmetoden och kunskapskrav, den andra halvan av Clausmetoden. Den konkretiserar dels centralt innehåll, dels kunskapskrav, och det är då andra halvan. Och jag tänkte berätta vad Clausmetoden säger om kunskapskrav, liksom hur den konkretiseringen ser ut. Och då kan jag börja med att säga att det här är en gemensam tolkning för matte B och matte C-kurserna. Och jag tror att matte 2A kan ingå i det här också, men matte 1 har lite andra kunskapskrav. Så att det ingår inte här. Jag tror att man kan använda rätt så mycket av det, men jag kan inte de kurserna tillräckligt bra. Ingen av dem som har jobbat så mycket med Clausmetoden kan A-spåret så bra. Så att det finns inte ännu helt enkelt. Men, sådär, det finns en viktig punkt. Den första viktiga punkten är att de sju förmågorna som finns med i kursplanen slås ihop lite grann och blir till fem stycken förmågor som man bedömer. Och en huvudförmåga är problemlösning som liksom slukar upp en del andra förmågor. Problemlösning används för att bedöma dels problemlösning, den förmågan som då finns sen tidigare. Procedurhantering går in i problemlösning också. Det är kanske det man kan diskutera mest. Modellering ingår i problemlösning. Delar av begreppsförståelsen och delar av resonemangsförmågan går också in i problemlösning. Det finns delar i resonemangsförmågan som handlar om att man ska resonera sig fram till liksom lösningar på problem eller sådär, och det ingår i problemlösning. I begreppsförståelsen så finns det att använda begrepp för att lösa problem, sådär. Och det ingår också då i problemlösning. Men det finns delar i begreppsförståelse och resonemangsförmåga som inte ingår i problemlösning. Och de blir då egna förmågor att bedöma. Och varför gör vi på det här viset? Det är ganska radikalt faktiskt att slå ihop sju förmågor till fem på det viset. Och här kommer då lite kul fakta. Och det är att det inte går att urskilja de sju förmågorna i kunskapskraven. Enligt styrdokumentet så ska man då bedöma de sju förmågorna för sig, och når man upp till säg A-nivå på de flesta men ett fåtal, så når man upp till C-nivå så får man en B. Och så. De sju förmågorna går inte att urskilja i kunskapskraven, vilket gör att kunskapskraven går inte att använda för att uppfylla det sättet man ska bedöma på. Det är lite dumt, men så är de skrivna. Och det finns lite exempel man kan plocka fram kring det här om man vill det. Och det finns länkar i slutet på sista videon som du kan kolla på om du vill veta mer om hur den här avvägningen, hur de här sammanslagningarna har skett. Första viktiga delen då är att sju förmågor slås ihop till fem. Den andra viktiga punkten är att kunskapskraven kopplas till det centrala innehållet. Och det är på två sätt som den här kopplingen sker. Dels så säger Clausmetoden att man måste nå E-nivå i samtliga delområden i sin problemlösning för att bedömas ha E-nivå på problemlösning i kursen. Så att det sägs tydligt att du måste nå E-nivå på alla på problemlösning i alla delområden. Sen finns det också hänvisning till grundläggande begrepp och påbyggnadsbegrepp och grundläggande procedurer, påbyggnadsprocedurer, på några ställen i konkretiseringen av kunskapskraven. Men tänkte vi ska kolla på dem, för det är bästa sättet att förstå vad kunskapskraven, de konkretiserade kunskapskraven, går ut på. Och då vill jag framförallt kolla på kraven för problemlösning, som blir den här huvudförmågan, den viktigaste förmågan att titta på. Inte den där, absolut inte, men liksom den blir stor och ganska avgörande. Om vi kollar på till exempel problemlösningsförmåga på E-nivå, så står det att man för varje delområde så ska eleven kunna tolka och lösa problem som. Och sen så finns det då ett antal punkter där som beskriver problem på E-nivå. Och här finns då resonemangdelen med. Det kräver resonemang i ett eller ett par steg, inte så många steg. Liknande problem som man sett tidigare. Det här motsvarar då bekanta situationer som finns i kursplanen. Här står det endast omfattar grundläggande begrepp och procedurer. Det här motsvarar då någonting annat som är formulerat i kunskapskraven i kursplanen. Sådär. Och så har de här sakerna då, de här punkterna, tolkats från kursplanen till någonting som är lättare att omsätta. Lättare för elever och lättare för lärare att förstå.
Och här har vi då också knutit det här till vad som anses vara grundläggande eller påbyggnad. Så att man i princip på E-nivå kan nöja sig med de grundläggande sakerna. Så, det är liksom formuleringar för E-nivå på problemlösning. På C-nivå ser de lite annorlunda ut. Samma form, jag tror att det är någon punkt som har försvunnit. Är det så? Ja, 6 punkter till 5 punkter. Och sådär. Och så finns det också, för matte 3 och uppåt, så finns det ett par extra formuleringar i kunskapskraven som vi har tagit med här. Speciella formuleringar. Så. Problemlösning kan alltså se ut så här. Det här är de stora, största kunskapskraven. De fyller en hel sida, faktiskt lite till. De andra kunskapskraven är mycket mindre. Här har vi begreppsförståelse då, till exempel, som är en förmåga som ska bedömas. En av de 5 som effektivt sett bedöms i Kloss-metoden. Och här då finns det hänvisningar till grundläggande begrepp. Eleven ska kunna förklara grundläggande begrepp i kursen utan att liksom göra för mycket knasigheter. Men på C-nivå så ska man även hantera flera påbyggnadsbegrepp. Det är värt att poängtera förresten att man måste inte, Kloss-metoden säger inte att man måste bedöma alla de här sakerna, att man måste kolla om eleven kan förklara alla grundläggande begrepp, utan man gör ett antal bedömningar och utifrån det så får man dra slutsatser av om resten, det som eleven inte har visat eller det man inte har bedömt. Precis som, liksom, som vanligt, man kan inte göra alla bedömningar i alla möjliga lägen, det går inte. Till slut, eller ja, nästan till slut, kommunikation, en annan förmåga som vi ska bedöma då. Finns det formulerat på ett sätt som jag hoppas är lätt för lärare och även möjligt för elever att förstå. Här, kommunikationsförmåga på E-nivå, att eleven uttrycker vägen fram till slutsatser på ett sätt som läraren kan följa. Och det här är då en förmåga som bedöms för kursen som helhet, för det står ingenting annat. Om eleven klarar av att visa det här på, säg, sannolikheter och geometri, så har eleven nått upp till E-nivå på kommunikationsförmåga. Sen krävs det förstås att man liksom kan kommunicera vad man gör för att kunna bedöma, säg, problemlösning på, i andra delar av det. Men det är en annan sak. Kommunikation bedöms i allmänhet som helhet på kursen. Och det är dels tydlighet i hur man kommunicerar, dels hur man använder mattespråk som finns med. Och det här finns då kopplat till vad som är skrivet i kunskapskraven, styrdokumenten som vi har. Och det finns beskrivet i ett särskilt dokument. Sist tänkte jag ta ett exempel från resonemangsförmågan som vi inte lyckats konkretisera på ett bra vis ännu. Den är lite för svår att tolka. Så den som har förslag på det får gärna höra av sig. Var med och formulera det här. Så, i sista videon så tänkte jag att vi ska prata om vad som händer med Kloss-metoden framöver. Vad jag tänker att det här kan vara bra till. Det blir nästa video. Vi ses där.